Hej! Ulf Edberg här. Att brodera, det är det roligaste jag vet. Broderi är min, det är min grej. Ungefär som andra av fiske eller höjdhoppning så har jag broderi. Och Nu tänkte jag att vi kunde göra en liten serie här framöver på tisdagskvällarna när vi kan titta på broderiet som... Ja. jag kunde få kunde visa hur jag gör, så kan det kanske smitta av sig. Första gången här tänkte jag att jag skulle gå igenom lite material. Vad behöver man för att kunna brodera? Och det är ju det vad som helst. Släpp förutfattad mening och använd de material man gillar, brukar jag säga. Det finns en regel dock, och det är att man låter nålen göra hålet i tyget och inte att man låter garnet kämpa sig igenom ett tätt tyg för att göra ett hål. Så att Nålen behöver stå i relation till både tyg och garn. Så att man inte sliter på garnet för mycket. Och Här har jag framför mig, som inte ni ser, en mängd olika material som jag tänkte kunna få visa som exempel på sånt man kan använda. Och Då börjar jag gärna med nålar. Det här är då eh, de bästa. Gamla nålar man hittar på loppis de brukar ofta ha en, en, en styrka som moderna nålar, så här som man köper i sånt paket. De här håller sämre, de bryter man ibland av helt enkelt. De Gamla nålar kan man köpa på, på loppis och de funkar oftast bäst. Till att sy Själksöm så har man en vassnål, till att sy korsstygn har man en trubbig Men det kommer vi in på när vi tittar på tekniker sen. De garner som jag favoriserar det är ju då framförallt Moulinégarn. Det där typiska broderigarnet man kan dela upp i deltrådar så att man kan få en tunn, man kan ta en av sex trådar och få en tunn linje när man syr. Eller så kan man ta tre och få en kraftigare linje. Linnégarn finns ju i en massa olika färger så att där, där kan man verkligen hämta. Ehm, hämta det man behöver. Loppis eller broderiaffären. Där finns också ofta pärlgarn som finns i olika grovlekar. En ensam tråd som man då kan köpa i olika grovlekar för att kunna äh, sy med. En härlig lyster, blankt. Till skillnad då från det danska blomstergarnet som man ibland kan hitta och då jublar man. för Det här är underbart att sy med. Riktigt, riktigt härligt. Ett mjukt följsamt garn som man kan eh, sy vackra linjer, linjer med. Men det går ju... Oh, där var det lite Mouliné. DMC, Moliné bästa firman. Eh, det går ju också att sy med vanlig sytråd. Konstsilke. Sy silke. 50 meter på en sån här liten spole, långa långa tunna linjer, fantastiskt! Också bra att kunna sy med. När man går på loppis så spanar man ju gärna i, där de har såna här textilier och sånt. och Ibland kan man hitta vad jag brukar kalla för en garnbar. Garnbar, dumt namn, men ändå. Det är liksom som en mix. Det här är en påse med gamla spolar. Man kan också hitta gamla f alltså sånt som man har klippt loss från vävstolen när man är klar med väven. Bra att ha! Det här är ett fantastiskt tunt bomullsgarn. I den här påsen ryms det både 24 2 och 16 2 olika grovlekar. Eh, som man då kan, kan använda och sy med. Kostade nästan ingenting. En stor påse, 20 spänn jag kan sy med den där tills jag länge pensionär. Det var garn. Och Det här är tyget. Tyget i det här fallet är ett räknelinne, lite grövre räknelinne. Det finns också tunnare räknelinne. Räknelinne, är, man kan sy trådbundet, alltså korsstygn till exempel, som man vill få symmetriska. Det är lika många trådar på den ledden som på den ledden. Så man kan få korsstygnarna att bli fyrkantiga. Och det vill man ju ofta om man heter Ulf. Eh, linne. Det här linnet där syr jag något som heter eh, skälksam. och Det här kommer vi att se mer av framöver. Det är ett eh, relativt tätt linne som passar bra att rita på. Eh, det kan man också göra på det här som är ett gammalt eh, kuddöverdrag som man kan teckna upp sin bild på och sy den.